Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Nu har Färjestad cirka en vecka med träning och återhämtning innan SHL drar igång igen med den sista delen av seriespelet efter landslagsuppehållet. En viktig spelare i ett slutspel, ja det är ju målvakten. Och Glimt Sport träffade Matt Tompkins efter träningen. What do you say about the season so far in Färjestad? Yeah, it's been good. Yeah, really good. You know, it's been really good organization to be part of right from the start, and you know, came into the season with high expectations for the group, and yeah, I mean, thought we've been executing pretty well throughout the season, being pretty consistent, and yeah, just happy where things are at right now, and look to continue to build going forward into the playoffs. Is it a big difference Frölunda and Färjestad? I mean, yes and no. Obviously, same league and one good organization to the next, so not many changes. It was more just you know, more comfortable for me being familiar with the league and the players and stuff like that. So yeah, like I said, just been a great team and organization to be part of right from the start, so it's been awesome. And hockey in Europe and Sweden here, you were playing in North America before. Mm-hmm. Yeah, it was a little bit of an adjustment last year. I feel much more confident and comfortable this season coming into the year. So yeah, a little bit of a change of, you know, style of play and kind of what to expect from players in different situations. But yeah, I would say I'm, you know, pretty used to it at this point, and just kind of second nature. So I don't think about it anymore. 10 games, circus left, and in the playoffs. Yeah, it's exciting time of year coming up. So obviously have the break here and get a couple days to recharge and get away from the rink a little bit, which is important. And then, yeah, then the fun part starts. So we're excited to get going, obviously focused on having a strong finish to the season and kind of ending as good as we can. And then look to continue the momentum and success into the playoffs and defend the title. So it's an exciting time. You have heard about all the good goalies we have in Karlstad here over the years. Yeah, there's been a lot of good guys come through the organization, a lot of big names, a lot of guys had a lot of success. So yeah, big shoes to fill for sure. So but that's exciting for me. It's a good challenge to come here and be a part of, where, you know, goaltending's been a highlight over the past you know, couple decades, I guess you could say. So makes it fun for me and good challenge for me and Dennis. Per Åslund tillbaka i träning här sedan ett tag här, och det var en rejäl utkörning idag. Ja, men det var det. Idag skulle vi åka och det fick vi göra. Vad säger du annars här om de här veckorna då, för att sitta på sidan här och titta på laget? Nej, det är aldrig roligt att vara bredvid. Man vill vara i och kämpa för grabbarna, och nej, så det är frustrerande. Men nu är det bara kul att vara tillbaka. Ja, det är ju en stabil enhet med dig och Ellie och Nygård där som gick länge, men nu har ni inte fått spela i lag på ett tag. Nej, precis. Vi kände väl på slutet att vi började hitta varandra mer och mer. Så det är synd att han också är borta länge. Men vi har en bred trupp, så vi ska hitta nya kedjor. Mm. Med din erfarenhet och dina år i benen här, vad säger du? Jag sitter ju 10 matcher kvar i slutspel. Nej, men nu gäller det att som sagt hitta laget som vi ska ha på slutet här. Och bygga riktigt momentum med gruppen. Du var bäst spelare i hela slutspelet förra året. Har någonting att titta emot nu också? Ja, men det är klart man satsar på det. Men det var som sagt var många i vårt lag som kunde få den utmärkelsen. Så vi tar en match i taget. Vad säger du om tiden här sedan jul? Ja, men börjar bra. Tagit mycket poäng har vi gjort. Sen mot slutet så har det varit lite upp och ner med prestationerna. Slarva vissa matcher, inte kommit ut förberedda riktigt. Så ja, men vi har varit bra efter jul, men vi kan slipa på lite detaljer och bli ännu bättre inför slutet. Och själv måste du ha fått ett större självförtroende, du vågar göra saker med pucken ofta nu. Ja, men så är det. Jag har fått spela mer och mer, och med det kommer självförtroende också. Så studsar lite rätt ibland, och sen får jag spela med Tedden också. Ja, ligans bästa back såklart, så han underlättar ju väldigt mycket för mig. Så vi har en bra kemi, vi två ihop, och ja, spelar bra.
Vad tänker du då inför sista 10 matcherna inför slutspel? Ja, men det är nu vi lägger sista pushen inför slutspelet. Vi ska plocka mycket poäng. Bra med den här veckan. Jag kan slipa på lite detaljer. Lite individuellt också slipa på detaljer. Så det är bra och vi ska plocka mer pengar nu. Vad tänker du då? Vi ska vara med och utmana. Absolut. Vi har ett väldigt bra lag tycker jag. Bred trupp med många spetsar. Så känns riktigt bra. Träning här, ledig vecka. Nu bygger ni inför slutspel. Ja, vi försöker ju. De som är här och på is får köra ordentligt. Så det är bra. Vi lägger en grund för fortsättning på säsongen här. Så att vi är trötta gubbar idag. 15 spelare om jag fick utspela. Vad fick det på isen här? Det är mer än vad det varit tidigare. Ja, man skulle ju gärna vara 5 till i alla fall. Men så är det. Så att vi gör den bästa med det vi har. Och sen hoppas vi få tillbaka Nygård och Teddan från landslag. Och kanske någon mer sådär. Det tar sig på skadefronten, hoppas vi. Sammanfatta lite detta sen jul här då. Det börjar bra, men det var tufft på slutet. Ja, och fortsatt präglat av skador på något sätt. Även om man är ganska trött på att prata om det, så klart att det påverkar. Och det har ju varit många också med mycket istid som har varit borta. Liksom. Så att jag tycker att laget har hanterat det ruskigt bra. Vi har satt oss i ett helt okej läge här inför slutfasen, så vi hoppas få tillbaka lite gubbar efter breaket här och så få visa vår fulla potential här i slutet på säsongen. Så att jag tycker inte riktigt vi har fått göra den. Nej, det var klippande och klistrande här på slutet. Det är 6 poäng på de sista 6 matcherna. Ni måste hitta lite mer här nu efter breaket för att behålla den platsen i topp 6. Ja, men så är det ju. Och det är en tajt liga och alla lag slår alla på något sätt. Så att vi, som sagt, vi har kämpat hårt tycker jag. Och det var ett bra break nu, få ledigt några dagar och sen få läka ihop lite, hoppas jag. Så vi får en starkare lineup och bredare lineup på benen efter uppehållet. Och ett rejält pass de fick köra nu. Ja, de var trötta och det var fys igår och det var fys idag innan också. Så att de var trötta nu och så blir det ordentligt imorgon igen. Så får de några dagars ledigt och sen kör vi på söndag igen. Vad tänker du om det sista cirka 10 matcher här innan det blir slutspel? Nej, men som vi var inne på innan, att det är jämnt och tajt. Vi behöver ta våra poäng och vi som sagt fokuserar på att bli hela här nu under breaket och se till att ge oss en bra push och en bra känsla inför slutfasen på säsongen och slutspel. Det är ju status och du har fått svara på status här på skador hela vintern. Du är lite trött på det här nu. Ja, men det blir lite tröstsamt på något sätt till slut och en del ingår ju jobbet såklart och det ingår i SHL att man har jobbat borta, men det har varit lite väl många och lite väl länge kanske framförallt, så att vi har slitit hårt och vi har tagit de poäng vi behöver och som sagt vi kommer bli bättre här om vi får tillbaka lite folk. Men det känns lite jämnt för det är många andra lag som också har haft mycket skador här och svårt att fylla på med spelare också. Ja, det är väl många lag som håller utkik, vilket de flesta lag alltid gör såklart. Men som sagt, det är mycket skador och skavanker lite här och var. Så att, men som vi har varit inne på, det har varit lite för länge och lite för mycket. Så att vi hoppas att det blir bättre här framöver. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.